En beredning tillsätter antingen kommunstyrelsen eller det kan vara också under fullmäktige ett organ med de politiska partierna för att gräva ner lite djupare i ett ämne och komma med ett förslag på till kommunstyrelsen, till exempel i det här fallet. Här är några av de direktiv Magnus Ramstrands beredning har att jobba med. Arbeta med frågor som rör kommunikation med medborgarna. En ny kommunikationspolicy ska tas fram. Direktiven säger också att vi ska bli bättre att som kommun och förtroendevalda föra en lyssnande dialog med våra uppdragsgivare, skattebetalarna i Sollentuna. Ja, det är några av de direktiv beredningen har att jobba med. Man startade i mars i år. Vad har hänt? Det första vi satte igång med är att kommunen måste ha en kommunikationspolicy. Vi har sedan tidigare, sedan 95 eller något sånt här, tror jag, 98, en informationspolicy. Idag pratar vi mycket mer om kommunikation. Vi ska inte bara gå ut och informera medborgarna, utan vi ska ha en kommunikation med medborgarna, en levande dialog. Och därför är kommunikationspolicy jätteviktigt att få fram. Och den har vi lagt ganska mycket resurser på nu under halvåret här. Men du säger 95 gjordes den senaste. Men 2007 finns det ju en utredning också ifrån den så kallade Gullerska konsultutredningen där man analyserade hur informationen skulle just göras om till kommunikation och så. Har den inte trätt i kraft eller vad hände med den? Den kostade 415 000. Jo, men den la ju grunden till det utvecklingsarbete som skedde sen. Att försöka få ihop allt den, kanske som var lite spretiga informationen i kommunen. Hur kommer Sollentunaborna att märka att nu går man över och blir mer kommunikativ istället för att vara informativ? Tittar man på kommunikationsavdelningens utbud idag så skulle man väl kanske snarare säga att det är en reklamavdelning. Du hittar aldrig någonting annat än det som är positivt. Det är bara positiva informationer som ligger där. Utom råttorna i Helene Lund. Det var det enda negativa jag kunde hitta faktiskt. Okej, okay. Nej men... Vad menas med kommunikation i sammanhanget? Vi kommer ju satsa en del på det här med medborgardialog och titta på hur skulle det kunna utvecklas i kommunen. Du vet ju att när vi tar en ny plan till exempel i ett område så finns det plan- och bygglagen som säger att man ska göra en viss en dialog om man säger så. Den finns ju lagbunden. Men den är ganska, ja den är inte så aktiv om man säger så, utan man ställer ut en planförslag och så får folk komma dit och titta och då uppfyller vi alla lagar så att säga, va? Men det är inte tillräckligt i dagens samhälle. Människor idag är mycket mer intresserade av att kunna vara aktiv del i det och kanske även på nätet kunna uttrycka sig och sådär. Det här är en utställning i enlighet med plan- och bygglagen. Platsen är biblioteket i Edsberg och, ja, det handlar förstås om Värsjöstaden. Men Magnus Ramstrand säger att vi medborgare vill veta mera. Beredningen ska se till att kommunikationen blir bättre och mera lättillgänglig. Kommunikationspolicyn också kommer att betona väldigt tydligt att det är en politiskt styrd organisation. Ja, just det. Det är intressant att det står här tydligt. Betyder det att det inte fungerar så idag? Hur funkar det idag? Vad är det ni vill ändra på? Nej, men det är ju en politiskt styrd organisation idag också. Men den kommuniceras kanske inte så. Men den kommuniceras kanske inte så tydligt. Och vi har sagt liksom att Douglas Littborn, som är kommunstyrelsens ordförande, den högsta beslutande personen i den här kommunen. Han syns inte väldigt tydligt om vi går in på till exempel vår webbsida. Självklart måste en kommunstyrelsens ordförande vara mer synlig. Om du frågar Sollentunaborna så kanske det inte är så jättemånga som vet vem Douglas Littborn är och vilket parti han företräder och så vidare.
Och vi säger att det är väldigt viktigt dels vilka personer det är och vilka partier de företräder. Det är en viktig del i den demokratiska processen, för det är där faktiskt medborgarna kan avgöra vilka som ska besluta i Sollentuna framöver. Mm. Ska vi prata lite om integrationsdelen också, som ligger i det uppdrag som du och din beredning har att arbeta med. Där har ni inte gjort så mycket om jag läser rätt, utan det är mer att ni nu väntar in synpunkter från olika nämnder och styrelser i kommunens verksamheter. Är det så? Ja, det stämmer. Vi valde att fokusera på kommunikationspolicyn först. För den har vi ett uppdrag att lämna ett förslag till kommunstyrelsen i september, så den måste vara klar här i augusti. När det gäller integrationsfrågan, så dels så pågår ett arbete när det gäller mottagning av flyktingar. Och som vi fick ett uppdrag att titta på också i samband med det här. Och där pågår inom socialtjänsten ett jobb. Så där kommer vi bara liksom att följa upp det och se vad som händer där. När det gäller konkreta åtgärder och hur vi ska lyckas bättre med integration, så finns det ett integrationspolitiskt program som är taget av fullmäktige. Och det har vi sagt i plattformen, det ska följas upp i alla nämnder. Och det har vi försökt att sätta lite tryck på, att nämnderna ska komma tillbaks med mål i varje nämnd, hur de ska jobba med den här frågan. Och jag vet till exempel i min nämnd, kultur- och fritidsnämnden, har vi sagt att vi har satt upp ett mål att vi ska vara bättre på att ta kontakt med invandrarföreningar av olika slag. För i vårt nätverk idag finns det, jag tror att det är 2 invandrarföreningar som vi har namn på, adress och sådär. Vi vet att det finns många fler. Men en del kanske har svårt att kommunicera med kommunen, och hur gör man det och varför ska man göra det och sådär. Vi har ju inte längre någon integrationsnämnd. Det fanns ju förut en integrations- och demokratinämnd. Mm. Men vi har en integrationschef. Vad gör integrationschefen? Integrationschefen lyder ju direkt under kommunledningskontoret, och hon ska bland annat se till att vi får de här seminarierna som vi hade ett antal förut under nämndens tid, där vi fokuserar på vissa frågor. Och nu till exempel förbereder hon ett seminarium i höst där vi har lyft något som heter Kanada-modellen. Och det är en väldigt spännande modell där man får in flyktingar och invandrare och integrerar med arbetsmarknaden på ett mycket tydligare sätt. Och jag vill ju se på våra invandrare som nybyggare. Nybyggarna har ett bättre status. Jag menar, när nybyggarna kom till USA från Sverige och skapade någonting bra. Va? Vi har väldigt många nybyggare här som jag tror kan förmedla någonting, om inte de bara får en stämpel alltid på att de är invandrare. De är nybyggare och de ska tillföra vårt samhälle och kommer att tillföra vårt samhälle mycket. Jaha, och nu är det semester. Nu drar vi oss alla något lite tillbaka och samlas i höst igen. Vad är den stora frågan i höst för dig? Den stora frågan i höst är alltid budgeten. För 2012, 2013. 2020. Tänk att jag tycker att det är ett så tråkigt svar. Det första svaret jag får, vem jag än frågar, på politisk central nivå, vilken är viktig? Budget i balans. Kan man inte säga att det är en förutsättning, helt enkelt? Eller är det en politisk vision och dröm att ha en budget i balans? Finns det inte andra värden som man önskar sig att politiker ägnar sig åt än att titta att det balanseras en budget? Du, en bra ekonomi är grunden för allt vi gör. Alla omsorg om äldre, skolan. Det är det skolan. Jag menar, att det är grunden. Har man inte en budget i balans, om man inte har ordning på ekonomin, då funkar inget annat heller. Och du vet ju precis lika väl som jag att jag brinner väldigt mycket för de här kultur- och fritidsfrågorna, eftersom jag är ansvarig där nu. Och jag menar, jag kan fortsätta att säga då att en viktig fråga för mig personligen, det är att jobba med Edsviksområdet och hela det området.
hur vi får till det på ett bra sätt. Jag tror att integrationsfrågorna också kommer att bli en viktig fråga. Och jag personligen kommer att jobba en del med att det här, det finns en överenskommelse på nationell nivå mellan regering och det civila samhället. Det civila samhället låter lite byråkratiskt, men det är alla föreningar, alla samfund, allt det som inte är företag och inte är stat och myndighet, det är det civila samhället. Och vi vill ju från alliansens sida få ner det på lokalplanet så att man även här i Sollentuna ska kunna få en överenskommelse. Det vill jag ge lite tid faktiskt i höst. Trevlig sommar. Tack ska du ha. Tack själv, Bosse, och lycka till.